Vill ni veta hur jag gjorde de här minisarna, så häng med i klippet så ska jag visa er. Det är då Nutella och blåbär. Ja men kör, välkommen till Hjalvis. Sven här. Ja, semlor. Men nu är det lite mindre semlor än vanligt. Pågens har nu släppt någonting som heter minisemmelbulla. Och jag ska då försöka ge mig på och göra en blåbärs minisemla och en Nutella minisemla. Förutom att ha grädde hemma, sylt och Nutella och köpa bullar, så kan det vara bra att ha en sån här förpackning med spritspåsar. Det finns lite munstycken med där. Det blir enkelt att göra dem riktigt snygga. Visp, ja, man kan göra det för hand, men jag tycker det blir enklare att göra det med maskin. Vispgrädde. Cirka 2,5 deciliter. Det ska räcka då till 2 sorter. Men jag kommer dela upp grädden och blanda ihop med smaksättningen. Nu kommer det väsnas lite. Ja men så någonting. Nu är grädden helt perfekt. Grädden ska vi nu dela upp. Nutella. Och tänk på det, Nutella ska inte stå i kylskåp, för då kommer man aldrig få ur den ur sin förpackning. Så, och den ska vi då blanda i grädden sådär. Så det blir lite Nutella-smak i grädden. Ja, så ungefär. Blåbärssylt. Likaså där, matsked i. Så. Och blanda runt. Ja, och så vänder vi runt blåbärna, eller blåbärssylten, i grädden här. Tro mig, det är gott. Jag gillar ju inte mandelmassa. Så det går fett bort. Jag tycker inte om smaken. Dels att det är sött som bara den. Men det är någon eftersmak som är bitter som jag inte gillar på något sätt. Och var den också klar. Spritspåse. Antingen så klipper man nu och stoppar in munstycket, eller så klipper man och hoppar över munstycket. Det är så pass lite som ska ut på bullen, så jag anser att det behövs inget munstycke. Och vika ner kanten lite grann så här. Glas. Stoppa ner påsen i glaset. Trä ner den lite till. Det blir lite lättare sen när man ska då lägga i grädden i påsen. Fiffigt va? Här har vi den första. Och i med Nutellan, grädden. Så, och sen är det bara fimpa toppen.
minisar. Och det är ju bara en liten topp som ska av. Så. Och så tar vi väck lite innan mätet. Jag bara precis. Ja. En liten nypa sådär. Ja, någonting sådant. Och där lägger man då en liten klick sylt. Och likaså Nutella i Nutella-bullen. Vi klipper av den lilla toppen här. Så. Pjup. Och sen spritsar vi då Nutella-bullen. Det går inte speciellt mycket grädde där, men det kommer bli. Så. Och så ställer vi tillbaka den här i glaset. Och så gör vi likadant med blåbärsgrädden. Klipper toppen. Så. På med den lilla hatten. Och nu till det viktigaste, florsocker. En liten tesil är bra att ha hemma då. Och så pudrar vi på allt vad det går. Låt mig presentera minisar. Minisemlor. Visst ser de trevliga ut? Blåbär, Nutella. Ja, gott folk, i skrivande stund. Dags att smaka av. Vi börjar med mini-Nutella. Ja, hur ger man sig på en sån här? Ja, man flyttar lite på locket och... Mm. Alltså, det här var så barnsligt gott. Så är det, var minisa. Så ska vi undersöka den här lilla blå rackaren också. Ja, minisen, blåbär. Vi flyttar lite på hatten här också. Och sen tar vi en liten tugga. Mm. Alltså det här är så gott alltså. Men jag tror nog att min favorit blev... Det med Nutella, mini-Nutella. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas jag inspirerar er att göra minisa, mini-semlor. Så här är i på en söndag exempelvis. Så ses vi i nästa klipp. Får ni ha det. Ciao!